Pour s'allumer, nous aussi, dans ce monde, on les café. Men vi ska se hit 195, publikens jubel, 197, 199, 201, 211 och 212. Där är den på golvet, vi säger musik, varsågod och lyckas till. Vi har 35 ben på plats, vi har ett hit kvar, välkomna in och tre hit och 196! Hur mycket är det? 203, 207, 209, 210! Och vi har hit hela gången, ja precis, det är massor med plats. Nu säger vi, här finns det fika och stora och lite mer.
Ekerö-Kovan, som har gått i kvartsfinal.